kallt det ser ut ute. Herregud. Ja, vad säger ni? Tillhör ni de som tycker att det ska bli vår nu? Eller tycker ni det är nice att vintern kommit? Man glömmer ju bort att vintern varar från januari till april här. Man vill ju helst att den ska komma under jul liksom. Men, i alla fall. Den här vloggen kommer ju bli part 2 av förra vloggens resa från London. Och nu ska vi ju då till Nice. Jag åkte ju för att spela dels i Cannes, Nice och Monaco. En jättemysig resa. Men när jag kollade på de här klippen så märkte jag ju så tydligt att, eller varför jag slutade med att vlogga och inte la upp det här klippet. För att jag tyckte det var jättejobbigt att filma mig själv när någon annan kom i närheten. Så jag pratade väldigt ljust och så här, pratade väldigt tyst och filmade lite så här. Och idag är jag så här, jag struntar verkligen i, men det är andra tider. Man kan gå på gatan och filma sig själv och ingen skulle bry sig riktigt, känns det som. Så då blev det inte lika mycket klipp som jag hade hoppats på. Men jag tycker ändå det är en väldigt mysig liten video som speglar vår resa där. Så jag tänker, jag visar upp den. Det här var ju länge sedan, så det är en helt annan kamera, helt annan tid. Men det kanske kan ge lite värme i dessa kalla tider som vi är i nu. Och även om vi inte kommer kunna resa på ett tag till förmodligen, så kan vi alltid drömma oss bort till Rivieran i alla fall. Så tack för att ni tittar och prenumerera gärna på kanalen om ni gillar videon. Puss puss! Okej, från ett land till ett annat. Jag är nu i Frankrike, i Cannes. Okej, jag kan inte uttala det. Cannes-sur-Mer. Cannes-sur-Mer. i Nice. Mellan Nice och Cannes. Jag ska spela i Cannes på onsdag och nu är det måndag kväll. Och jag väntar på att Adam ska komma och möta mig. Men jag är helt ensam här. Vi får se, jag måste ringa honom tror jag. Hej! Och jag går just nu ut på verandan, eller vad man ska säga, i huset där vi bor. Jag ska visa hur det ser ut. Idag ska vi repa först till en grej vi ska göra på nationaldagen. Sen så ska vi åka till Villefranche och bada och sola. Vi ska möta upp min bästa vän Elin. Hon ska med dit. Yes! Jag är på Elin och är vid kyrkan och ska öva lite. Hej Elin, hälsa! Hej! Och här ska vi repa lite grann. Sen ska vi dra till stranden. Nu är det ju så att på torsdag när vi spelar det här så ska jag ha på mig en svensk folkdräkt. Så nu ska jag prova några stycken. Får se om det finns någon som passar. Tada! Oh, gud vad tung den är. Jättebra. Ska vi göra fish taco med friterad fisk. Jag tror att du ska göra det när vi redan har gjort det. Nej, men vi håller på att göra fish taco. Vi ska äta fish taco. Och sen så ska vi mysa. Jag ska visa hur det ser ut här lite. Så ser det ut.
solen håller på att gå ner. Det är tända ljus, det luktar myggmedel. Och det här har man i en fish taco. Fish. Ah! Sallad. Ah! Avokado. Ah! Majonnäs. Ah! Sriracha. Kål. Ah! Hej allihopa! Alltså, jag har helt totalt inte vloggat idag. Jag har inte filmat någonting för att jag har typ bara sovit och varit på stranden och sovit. Men klockan är i alla fall 7 på kvällen här, ungefär. Och vi ska åka in till Cannes och vi ska spela ikväll natt klockan 1. Så vi ska åka in till Cannes och äta lite middag och ja, jag kan ju försöka filma lite grann när vi spelar så får ni höra. Inte från scenen dock, jag får be någon annan. Men vi hörs alldeles strax. Nu är vi i Cannes och vi ska äta på restaurang och jag kan rymma, annars så jag svimmar. Kunde inte filma gigget någonting tyvärr. Jag hoppas att någon annan gjorde det så jag kunde klippa in. Men vi är klara nu, det gick jättebra och klockan är typ 2:02. Och vi ska äntligen sova för imorgon ska vi ta en båt ut till en ö. Och det är ju nationaldagen imorgon, Sveriges nationaldag. Så vi ska spela lite svenska psalmer och sommarlåtar, så här classic. Och det ska bli väldigt kul faktiskt. Men vi måste sova lite. Nu är vi på Saint-Honoré. Okej, jag kan inte uttala det. Men det är så vackert på den här ön. Vi ska ställa oss och hava lite sång här. Vi ska sjunga här ute. Det känns som jag är med i medeltidsveckan på Gotland. Oj, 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 oj. Nu är vi alltså hos Sveriges konsul. Så här ska vi sjunga lite senare idag. Och ja, jag kan väl tänka mig bo så här. Det är faktiskt min sista dag här. Jag och Adam har vaknat, sprungit ner här till vattnet och doppat oss ett morgondopp. Nu ska vi äta croissant. Hej då! Och vi hörs.